Sofia Persson gick skog- och träutbildningen mellan 01 och 04 och jobbar idag som produktionschef på Södra Skogsenergi. Ansvar för produktionen och logistiken på biobränslet. Ja, inte direkt det jag gör idag, utan jag var väldigt inne på produktutveckling, möbeltillverkning, designdelen. Gjorde även alla mina praktiker och examensarbete och hela den biten på den. Så att bananskalet hamnar jag på biobränslesidan då. Men ångrar ingenting av det, utan det har ju utvecklats till något väldigt positivt och hela branschen har ju växt. Och ju mer man jobbar med det, desto roligare blir det. Det tog cirka ett halvår. Jag kompletterade med lite mer ekonomi efter att ha tagit ut examen då. Och under hösten där, efter sommarens bravader där, så fick jag jobbet. Givetvis har man en baskunskap genom de kurser man läser, men det som har absolut varit mest värdefullt, vilket man märker kanske ju längre ifrån utbildningstiden man kommer, så är det kontakterna. Kontaktnätet som man bygger upp genom utbildningen då. Nu har det ju en relativt ung utbildning fortfarande, så den har väl ändrats under åren då. Men när vi gick så tycker jag det absolut var att vi var en liten tajt grupp, nära kontakt med lärare och själva institutionen då. Och man hade stor möjlighet till att påverka vad ville vi fokusera på. Vad ville vi göra våra projekt och studiebesök, och fick väldigt mycket kontakter med företag, vilket också har inneburit att man har ökat sitt kontaktnät då. Så att det var det absolut mest positiva. Dels för att man knyter ihop teknik, natur, design, produktutveckling. Man knyter ihop många olika delar till ett och samma, samtidigt som man ändå har specialiserat sig mycket då. Så att bred utbildning inom en relativt specialist kunskaper då, som gör att man blir attraktiv i skogsnäringen. Det är en näring som är inom en väldig generationsväxling, och det kommer behövas mycket folk framåt.